Hej allihopa, det var Susanne här igen och välkomna till min YouTube-kanal. Är ni nya här? Hej, jag heter Susanne. Jag gör lite olika sorters videos, bland annat vloggar, kalenderöppningar, empties, sångvideos, pysselvideos, unboxings, hauls, recensioner, kollektionsvideos, smaktestvideos med mera. Så låter det intressant så får ni jättegärna prenumerera på min kanal, så skulle jag bli jätteglad. Den här gången så lyckades jag storshoppa. Egentligen hade jag sparat en hel del pengar för en viss grej jag skulle få tag på, men jag lyckades inte få tag på det, så då shoppade jag lite mindre grejer istället. Och jag var på två ställen istället för en, så jag var borta lite längre än vad jag brukar. Annars brukar jag bara vara borta en kort stund, men jag bestämde mig för att vara borta en lite längre stund och åt också lunch ute, vilket jag inte har gjort på väldigt länge. På grund av krisen som pågår så har jag inte velat det, om man säger så. Men jag gjorde det nu och det var okej. Okay. Det kändes ganska okej okay ändå att göra det. Så nu fortsätter jag då däremot med videon. Och jag har varit på en hel del affärer, men det var i stort sett bara några få affärer som jag hoppade i, om man säger så. Och det var bland annat Flying Tiger och Leka. Kan vi börja med Flying Tiger. Det första jag visar som jag köpt, det är salta kringlor på 10 kronor. De köper jag ibland. Och sen tänkte jag testa de här chipsen. Det kanske jag visar i någon smaktestvideo eller något sånt där lite. Och de kostar 20 kronor. Ganska mycket egentligen att gå på en sån här liten påse, men i alla fall. Så det hade egentligen passat bättre med en 10, tycker jag. Men det är min åsikt i alla fall. Sen köpte jag lite mer deodorant mozzarella, kostar 10 spänn. Sen köpte jag en påse med fruktkolor. För jag gillar kola. Vissa kolor fastnar väldigt mycket, medan andra kolor gör inte det. Så jag hoppas att de här fastnar allt så mycket i tänderna. Och en sån här påse kostar 20 spänn på Tiger. Och det verkar vara ganska mycket där i, så kanske. Jag har inte testat just den här, så att det kanske visar i en smaktestvideo. Antingen här eller på TikTok. Så, nu är det så mycket den här gången som jag vet inte hur jag ska lägga allting. Men i alla fall. Sen köpte jag ett suddgummi som är lite roligt sådär. Så tänkte jag lägga i min suddsamling sen. Kostar 10 spänn. Sen köpte jag lite såhär poppegodis, kostar också 10 kronor styck. En med blåbärssmak och en med apelsinsmak. Och det tänkte jag nog också visa i någon smaktestvideo, som sagt. Och sen det sista jag köpte från Tiger, det var två stycken fruktmentos. Två såna här kostar 10 kronor. Det här är så mycket bara tills vidare. Jag får lägga det på plats sen, efteråt sen. Och sen på Leka då, jag tar ju med mig påsar, så det är därför det inte är med påsar från Leka. För att det är bra att återanvända påsar och sådär. Men i alla fall, på Leka så köpte jag ganska mycket saker. Som är till mina olika samlingar då. Dels så köpte jag de här kända humör fiskarna har kommit till Sverige. Och jag har sett dem både på Pandur och på Leka. Men den här kommer från Leka i alla fall. Och den kostade 99. Den är ju vakuumförpackad, det är därför den är så här platt. Den är ju inte det egentligen, men det blir kärn när man vakuumförpackar saker. Så det var den. Och köpte jag en blå, den är väl gul på andra sidan då. Så nu har jag en sån. Sen köpte jag en hamburgerpoppis. Jag ska också unboxa. Kommer man unboxa även den här rättpisken också i en video sen. Separat video. Jag lyckades hitta en hamburgerpoppis. Det är riktigt roligt, tycker jag. Kostar också 99 kronor. Sen köpte jag lite mer minibrands. Jag köpte två smala bollar. Men en sån boll kostar 139 kronor. Och det är i stort sett samma pris på. Han fattar Leka då, verkar det som. Så det verkar ha det samma pris. Rullar inte iväg nu.
Sen köpte jag lite roliga fyrkantiga pärlor. Jag glömde bort vad de kostade, men jag tror de kostade inte sådär supermycket. Jag tror det var 39 eller 29 eller något sånt. Jag minns inte vad det. Men i alla fall, jag tänkte göra en armband av dem sen. Jag har inte gjort det på ett tag, så jag kanske gör det snackigare. Det ser ut sådär. Färgglada. Jag tyckte det var lite rolig form på dem. Jag köpte en till sorts Rubik's Cube. Just den här heter Twisty Cube. Den liksom... Ja, lite vrida när man säger så. Den kommer jag också unboxa i en fidget toy unboxing-video framöver. Och den här kostar 69 kronor. Ursäkta, det är alarm på min ena mobil. Jag hoppas att det inte störs av det. I alla fall. Sen köpte jag en Mochi-squishy. En katt. Den kostar 19 kronor. Sen köpte jag en fidget spinner. Den kostar 29 kronor. Lite glittrig sådär. En enkel bara. Sen köpte jag lite mer Hatchimals-figurer. Jag har faktiskt börjat samla på dem. Och ett större pack med en synlig figur och sen tre stycken då mystery om man säger så. En sån här pack kostar 149 tror jag på leka. Och sen köpte jag även en blind bag där det är en mystery då i. Det kostar 59. Och de här finns även på Lens också. De finns ja, på fler ställen. Ja, men jag köpte också grejer på Lens, men det var mest saker som jag skrev bort, så därför så visar inte jag det, utan jag visar bara de sakerna som jag köpte mig själv. Men jag hoppas att ni tyckte om den här halen. Det är inte jättelångt som sagt, men ja, jag är ganska effektiv när det gäller saker och ting. Så. Ja, jag hoppas ändå att ni tyckte om den här. Den var rolig att titta på. Och om ni gjorde det så tryck tummen upp. Kommentera något snällt här nedanför. Och tack så hemskt mycket för att ni tittade. Och glöm inte att sprid kärlek och inte hat. Och ni kan följa mig gärna även på Instagram och TikTok. Och glöm inte heller att tryck också på ringklockan här nedanför så ni får en notifikation varje gång när jag lägger upp en ny video på min YouTube-kanal så ni inte missar något roligt och intressant. Och följ gärna rekommendationerna / restriktionerna. Håll avstånd, tvätta händerna noga och ofta. Bär munskydd när ni går ut. Eller ta handsprit om ni inte har möjlighet att tvätta händerna. Och drick mycket vatten, som sagt, det är viktigt att göra det alltid så att man inte blir uttorkad. Och smörj in med solkräm, för det är viktigt att göra det varje dag året om. Det var allt jag hade för den här gången helt enkelt. Om jag orkar så kanske det kommer någon till video, annars ses vi på tisdag igen i nästa vecka. Så ha det så bra, jag älskar er jättemycket. Sköt om er, var rädd om er. Hej då!